I den här genomgången så ska vi ta och göra uppgiften. En rät linje går genom punkten. Då har vi en punkt som heter 1 minus 3. Och är parallell med en linje som går genom punkterna 7, 4 och 2 minus 6. Bestäm ekvationen för den förstnämnda linjen, alltså den som går genom den där punkten. Och parallella linjer, det måste vi ha koll på nu. Då är lutningen på första linjen lika med lutningen på andra linjen. Alltså två parallella linjer möts aldrig sådär. Och då kommer vi att nummer 1 räkna ut lutningen på den här. Och då har vi ju samma lutning på den där punkten. Och när vi räknar ut en lutning så har vi formelbladet också att ta hjälp av. Och här har vi ju både räta linjens ekvation som vi ska utnyttja och sen hur man räknar ut lutningen. Så den hänvisar jag till nu. Jag brukar skriva under så här x1, y1, x2, y2. Och k1 får jag genom att ta y2, det vill säga minus 6, minus y1, det vill säga minus 4, dividerat med x2 som en 2a, minus x1 som är en 7a. Minus 6 minus 4 är minus 10, dividerat med 2 minus 7 är minus 5. Och detta är lika med en 2a. Så nu vet jag att k är en 2a och nu tittar jag på den här punkten, det vill säga x är en 1a. Y är minus 3. Nu kan jag sätta in det i y lika med kx plus m för att räkna ut m-värdet här. Så då gör vi det. Då byter jag ut y mot en minus 3 är lika med k, så har vi det var en 2 gånger x som är en 1 plus m. Så minus 3 är lika med 2 plus m. Och så kan vi lösa den här ekvationen genom balansmetoden. Och minus 3 minus 2 är lika med minus 5. Det vill säga m är minus 5. Så då kan vi skriva den på vår ekvation. Och k var en 2, så 2x eftersom den skulle vara parallell. Minus 5. Så här har vi vårt svar.